Do you want to try to wake him up? No. Iron Crotch Productions. Vet du vilken ställning man har när man är fula barn? Nej. Fråga din mamma. Svartskott. Professional hacker. Hej mamma, jag färgar mitt hår. Har du? Men det tycker jag aldrig blir några gråa hår. Jo då, men jag kan ge nutris. Nutris betyder näring. Jaha. Klart, för dig och dina barn. Flowman spawns resolvainers than son of company. Come on, come on.